Välkommen till den här filmen som är en introduktion av Google Scholar. Vi kommer att gå igenom vad Google Scholar är, för- och nackdelar med Google Scholar och hur du söker med enkel och avancerad sökning. Google Scholar är Googles söktjänst för vetenskapliga publikationer med ämnesövergripande innehåll. Fördelar med Google Scholar är att det är enkelt att söka. Är du van i att söka i Google som sökmotor så känns även Google Scholar bekant. Du kan också söka på svenska, vilket inte alltid är så givet när du söker i till exempel ämnesspecifika databaser. Google Scholar indexerar alla typer av vetenskapliga publikationer. Det innebär att du har möjlighet att få olika typer av vetenskapligt material i samma sökning. Allt från avhandlingar och vetenskapliga artiklar till akademisk facklitteratur. En annan fördel med Google Scholar är att den också är en citeringsdatabas, vilket betyder att den redogör för antalet gånger publikationer har refererats till av andra i sin forskning. Nackdelar med Google Scholar är bland annat att den ger oöverskådligt många träffar. Detta på grund av att den innehåller material från många olika ämnen, inte bara ditt. Det blir därför svårt för dig att sålla bland träffarna. Om du är van att använda söktekniker som till exempel kombinationssökning eller trunkering så kan du inte applicera dem i Google Scholar och du kan därmed inte få fram lika specificerade resultat. Google Scholar saknar filter för avgränsning. Till exempel kan du inte filtrera på att du bara får avhandlingar i din träfflista. En annan nackdel med Google Scholar är att det är otydligt vilken typ av publikationer som finns i träfflistan. Du ser inte tydligt vilken sorts publikation det är förrän du trycker upp fulltexten. Nu kommer vi att demonstrera en enkel sökning med det enkla sökfältet i Google Scholar samt visa hur du läser träfflistan. Sökningen kommer baseras på ett exempel. Vårt exempel i den här filmen är att vi letar efter material om barn med speciellt behov av stöd i matematikundervisning. Nu tar vi med dig till universitetsbibliotekets hemsida. Du måste gå in i Google Scholar via vår databaslista. Annars finns det en risk att du inte får tillgång till material som vi på biblioteket har och som finns i databasen. Här ser vi det enkla sökfältet där du skriver in dina sökord. Tryck på sök. Nu har vi kommit till träfflistan. Den här sökningen ger 2,5 miljoner träffar. Vad har vi fått för träffar? Vi ser att den översta träffen är en bok. Vi kan läsa ut information om de olika träffarna i de olika posterna. För att ge ett exempel på det här tittar vi närmare på följande träff. Överst finns titel. Därefter har vi en rad med mycket information. Vi ser två författarnamn. Därefter kommer ett streck och vi ser en del av ett namn för en tidskrift. Vi ser ett årtal och en portal för tidskrifter. Under har vi delar ur fulltexten, men det framgår inte vart i texten dessa delar finns. Det här är inte tillräckligt med information för att avgöra om det handlar om exempelvis en vetenskaplig artikel. För det skulle det krävas att vi vet bland annat sidnummer, hela tidskriftens namn samt volym och nummer av tidskriften. För att få fram ytterligare information om den här texten måste vi öppna upp fulltexten. I det här fallet kan vi göra det genom att klicka på titeln. Vi kan också klicka på PDF eller fulltext at LNU. Funktionen fulltext at LNU finns endast om du begär åtkomst till Google Scholar via vår hemsida. Nu är det dags för oss att visa det avancerade sökfältet samt vilka funktioner som finns i Google Scholar. Vi fortsätter med att söka på vårt exempel på forskning om barn i speciellt behov av stöd i matematikundervisning. För att komma till det avancerade sökformuläret behöver du klicka på de tre raderna uppe till vänster och välja avancerad sökning. Det avancerade sökformuläret är uppdelat i olika fält som har specifika funktioner. Vad de olika fälten gör ser du här till vänster. I vår exempelsökning kan vi använda oss av frasökningsfältet för att specificera barn med behov av speciellt stöd. De övriga sökorden skrivs i det generella fältet. Tryck på sök. Träfflistan är nu minskad till 10,500 träffar. För att begränsa antalet träffar ytterligare finns möjligheten att filtrera träffarna på tid eller tidsintervall till vänster.
Nu tittar vi närmare på vilka funktioner som finns i Google Scholar. Du hittar dem underst i en post. Stjärnan gör att du kan spara en artikel till din samling om du är inloggad i Google Scholar. Funktionen Citera tar fram maskingenererade referenser till publikationen som kan kopieras eller exporteras till ett referenshanteringssystem. Citerat av visar vilka andra texter som har refererat till den här publikationen. Det här är alltså citeringsdatabasdelen av Google Scholar. Relaterade artiklar ger dig förslag på andra texter som har liknande innehåll som denna. Observera att det trots sitt namn även kan dyka upp annat material i den listan. Tack för att du har tittat på den här filmen. Mer information om biblioteket och hur du söker hittar du på vår hemsida.